Det brukar ni ju göra när jag delat upp parti. Det är väl ingen brådska med det? Nej, det förstår jag. Förresten så har jag redan betalt. Jaså, har du varit inne i veckan då? Nej. Nej, jag betalar när jag hämtar. Nej, det gjorde du väl inte. Vad menar du med det? Vad menar du? Ska vi hålla på den gamla hederligheten? Eller ska du stå ditt kast för att du inte tog kvitto på mig? Nej, det vet du väl att jag litar på dig, Nilsson. Va? Här har du handen. Det gjorde Blomgren på kärringen också. Nu sitter han bland pamparna på stadens stadshotell och dricker öl och nubbe och äter laxforell och äter laxforell. När han till slut har hunnit fram till portvin och dessert så har han träffat avtal och gjort upp en bra affär. Gjort upp en bra affär.